vi har fått frikort att spela ungefär vad vi vill, hur vi vill, tycker vi. Men det har tenderat till att bli mycket av just det här ni hörde nu, alltså kretsmusik. Alltså en slags judisk folkmusik med rötterna i öst-sydöst Europa kanske. Men också en hel del balkanmusik lite längre söderut. Och det är väl det vi ska spela ikväll, lite blandning av båda och. Men det första var alltså en typisk kretsmelåt. Den har ett namn på jiddisch som jag aldrig har lyckats lära mig. Men vi har alltid kallat den nummer ett, för den låg, inte för att vi alltid brukar börja vår konsert med, men den låg som nummer ett på en CD vi råkade komma över. Och därav får den alltså heta nummer ett i banan. Nu ska vi spela en låt ytterligare i kretsmeltraditionen, och den här heter Juden i Jerusalem.